alltså identifierat tre problem med dagens kärnenergisystem. Och vad vi nu ska gå igenom det är hur det nya kärnenergisystemet som vi kallar för generation 4 ska försöka komma till rätta med de här problemen. Dels vill vi åstadkomma en minskad risk för kärnvapenspridning. Vi vill försöka åstadkomma ett effektivt resursutnyttjande och vi vill minska avfallsproduktionen. Så för att vi ska förstå hur vi kan åstadkomma det här så ska vi titta närmare på uppbyggnaden av aktinider i dagens reaktorer. I den här tabellen så har jag listat sannolikheten för fission för tre olika isotoper som vid det här laget är välbekanta för oss. Det är uran-235, uran-238 och plutonium-239. Som ni ser så har uran-235 och plutonium-239 hög sannolikhet för fission, det är därför vi kallar dem för fissila. Medan uran-238 har låg sannolikhet för fission. Men det här är alltså för termiska neutroner. Men vi ser också att det är ju ändå bara 64% sannolikhet för att plutonium-239 ska fissionera när det absorberar en neutron. Om det inte fissionerar, då bildas istället plutonium-240 som igen är en fertil isotop. När den absorberar en neutron bildas plutonium-241 som är en fissil isotop. Men när plutonium-241 absorberar en neutron, då bildas plutonium-242 som varken är fertil eller fissil. Plutonium-241 kan också sönderfalla till americium-241. Inte heller vare sig fissil eller fertil. Plutonium-242 kan också absorbera en neutron, bli till americium-243. Och det finns, som ni ser i skissen här, en väldig massa olika reaktioner och vägar för de här kärnorna att ta. Det bildas väldigt många olika ämnen. Vi kommer inte att gå in på detaljerna, men sammanfattningsvis så bildas det väldigt många olika isotoper. Och de tyngsta är curium, där curium-244 är den sista fertila isotopen. Och när den absorberar neutron bildas curium-245 som är fissilt. Och efter det så bildas det i stort sett ingenting som är mycket tyngre än det. Men det är ju ett stort antal isotoper här som inte är särskilt användbara för någonting. De fyra sista, americium och curium, kommer att hamna i slutförvaret. Och vad ska vi göra åt det? Vi tar bort modereringen i reaktorn. Då plötsligt ser vi att sannolikheten för fission som vi listar längst ut i tabellen, den blir mycket högre för väldigt många av de här aktiniderna. Så alla isotoper i stort sett används som bränsle. Och aktiniderna som bildas fissionerar och bidrar till energiproduktionen istället för att bli till avfall. Då kan vi fråga sig varför man någonsin kom på idén att moderera neutronerna. Och det är, om man tittar på uran-235 som man ser svaret på det, det är ju att fissionssannolikheten för uran-235 den går faktiskt ner lite grann när man har snabba neutroner. Och eftersom det är den enda naturligt förekommande fissila isotopen så följer sig naturligt i början av kärnkraften att man ville försöka optimera fissionssannolikheten för den isotopen. Så vad betyder det då för dagens kärnbränslecykel? Om vi tittar på den så kallade generation 4-bränslecykeln. Då stoppar vi in de här snabba reaktorerna istället. Reaktorer med snabba neutroner. Där vi alltså har hög fissionssannolikhet för ganska många olika aktinider. Då kan vi till att börja med ta bort gruvdriften. För vi har redan grävt upp väldigt mycket uran-238 som vi kan använda. Och vi har också en massa använt kärnbränsle som vi kan använda. Allt det här har blivit bränsle så då behöver vi inte gräva upp något nytt. Då kan vi ta bort konverteringen till uranhexafluorid. Och vi kan ta bort anrikningen. Det som vi har kvar det är rester från anrikningen. Utarmat uran, det vill säga det är uran-238 med en liten andel 235 som blev över efter anrikningen. Och när vi tog bort anrikningskapaciteten så försvann ju också en av de här pilarna till den problematiska lilla boxen längst upp som heter vapen. En annan sak som behövs i generation 4-bränslecykeln det är återvinning. Att vi ersätter upparbetningen med återvinning. Och då betyder det att i slutförvaret så hamnar inte alla aktinider utan fissionsprodukterna bara plus spår av aktinider eftersom återvinningen inte är 100% effektiv. Vad händer mer då när vi återvinner vårt kärnbränsle? Ja, då försvinner den här strömmen av rent plutonium och istället så skickar vi alla aktinider tillbaka till bränsletillverkningen. Men när den rena plutoniumströmmen försvinner,
då försvinner den andra pilen till vapenproduktionen. Och därmed har vi lösningen på det första problemet, det vill säga kopplingen till kärnvapenproduktion. Så för att sammanfatta den här lite krångliga bilden som ändå har blivit ganska mycket enklare nu, så är generation 4 ett system som kräver dels snabbreaktorer och dels återvinning av kärnbränslet. Så jag kommer att prata lite mer om var och en av de här komponenterna. Och det som händer i en snabbreaktor, det är att vi har plockat bort vattnet. Istället får vi kyla den med något annat. Man kan kyla den med smält bly eller smält natrium. Man kan ha en saltsmälta som man har på sitt bränsle i. Det finns många olika sätt. Men nyckeln är i alla fall att vi har inte längre några långsamma neutroner, utan vi har snabba neutroner. Och då kan vi fissionera alla aktinider och inte bara uran-235 och plutonium-239. Återvinningen då? Där är det viktigt att veta skillnaden mellan upparbetning och återvinning. Upparbetningen syftar alltså till att extrahera rent plutonium och uran. Och återvinningen syftar till att extrahera samtliga aktinider tillsammans som en grupp. Vanligtvis så använder man sig av lösningskemi för att återvinna kärnbränsle. Och där finns det två olika processer. Och det är viktigt att förstå att det finns en skillnad mellan dem. Purex-processen används idag för upparbetning. Och Purex står för Plutonium Uranium Redox Extraction. Alltså att man extraherar plutonium och uran med redoxreaktioner. Och i återvinningsprocessen så kallar vi den för GANEX. Och GANEX betyder Grouped Actinide Extraction. Båda två av de här processerna bygger på vätskeextraktion. Och det som vi ser i bilden nu, det är en blå ruta som ska symbolisera upplöst använt kärnbränsle. Med de gula blupparna som symboliserar aktiniderna och de blå cirklarna som symboliserar fissionsprodukterna. Och ovanför den i en behållare så ligger en organisk fas, en olja enkelt sagt. Och den här oljan innehåller en extraktant som binder sig till aktiniderna. Och det som vi gör sen är att vi skakar det här, ungefär som man skakar en dressing, så att oljan och vinägen blandar sig. Och det som händer då, det är ju att alla kryddorna, de hamnar ju också i den här blandningen av olja och vinäger. Men sen så låter man den sätta sig, lugna ner sig, och det separerar oljan och vinägen. Och när man har den här extraktanten då i oljan som binder till aktiniderna, så hamnar i stort sett alla aktinider uppe i oljefasen och fissionsprodukterna hamnar i vattenfasen. Som ni ser här så är inte processen fullständigt effektiv. Det hamnar lite fissionsprodukter i oljefasen och lite aktinider i vattenfasen. Men det här kan man lösa genom att upprepa processen i flera steg. För att titta lite mer schematiskt på det, så går vi först igenom Purex-processen för upparbetning. Då kommer det upplöst använt kärnbränsle. Man går igenom ett sånt här vätskeextraktionssteg. Och det man får ut då är fissionsprodukter och minoritetsaktiniderna, som alltså är de här aktiniderna som det finns mindre av, americium och curium, kanske thorium. I det andra steget så separerar vi uran och plutonium, och båda de här två kan användas till bränsletillverkning. Men så har vi just det här problemet att plutoniumet också kan användas för vapenframställning. GANEX-processen å andra sidan, där separerar man ut i första steget huvuddelen av uranet. I andra steget separerar man ut alla fissionsprodukter och det man får över är alla aktinider. Och den här gruppen av aktinider, americium, curium, plutonium och uran tillsammans, det är inte användbart för vapenproduktion. Så aktiniderna går till bränsletillverkning tillsammans med huvuddelen av uranet som vi separerade ut i första steget. Och där har vi GANEX-processen. Och tittar vi då på vad det här betyder för avfallets radiotoxicitet, så ser vi att så här såg det ut idag. Vi har aktinider som dominerar den totala radiotoxiciteten under den första delen av tiden. Och det tar många, många tusen år innan den totala radiotoxiciteten sjunker under den här referensnivån, som alltså är uran när det ligger i berggrunden. Men om vi kan återvinna 99,97% av aktiniderna, och det är ungefär så effektiva som de allra bästa processerna är idag, så ser vi att
Radiotoxiciteten kommer att domineras av fissionsprodukten under nästan hela historien. Och det kommer att dröja bara några hundra år tills den totala radiotoxiciteten har sjunkit under referensnivån. Det vill säga att vi har något som är mindre giftigt än det uran som vi grävde upp från början. Så för att sammanfatta den här föreläsningen om generation 4-systemet. Så har vi en lösning på vapenproblemet i att ingen anrikningskapacitet behövs. Och det förekommer inga rena strömmar av potentiellt vapenmaterial. Vi har löst resursproblemet genom att allt natururan kan användas och inte bara den fissila uranen 235. Och använt bränsle återvinns, både det använda bränslet som används i generation 4-reaktorerna och det bränsle som redan har använts i dagens reaktorer. Och slutligen har vi lösningen på avfallsproblemet, nämligen att vi skapar en väsentligt mindre volym av radioaktivt avfall eftersom vi bara stoppar fissionsprodukterna i slutförvar. Den effektiva halveringstiden blir också väsentligt kortare eftersom det bara är fissionsprodukter. Och stora delar av det radioaktiva avfallet som vi redan har, det elimineras eftersom vi kan använda det i de nya reaktorerna. Men vad är problemet med det här? Varför använder vi inte redan detta? Svaret på det är helt enkelt att det är ny teknik och det krävs väldigt stora investeringar för att bygga anläggningar, nya reaktorer, nya separationsanläggningar, nya anläggningar för att framställa det här bränslet. Och det kostar mycket pengar.